Tjena, tjena hörni. Nu är det dags att göra en svarsvideo till Verse här. Han har gjort en video på mig och det bara rullar in hatkommentarer och sånt, men helt ärligt så bryr jag mig inte. Jag bara galvar åt dem faktiskt. Men jag måste rätta till några fel som han har sagt i videon och vi börjar med den här boxningsmatchen. Vi skulle ha en boxningsmatch. Han gjorde en video, det här var ett bra tag sedan, han gjorde en video på mig. Och han sa så här i videon: om jag får 1000 likes på den här videon så kommer jag ställa upp i en boxningsmatch mot Dennis. Och han fick 1000 likes på den här videon. Och sen började han banga sönder. Han skyllde på att jag är oberäknig, typ jag har kniv och sånt och så vidare. Han började alltså banga. Så han ser att alltså jag bangar, men om jag säger så här, Verse, du vågar inte smöta mig i verkligheten. Du slutade säkert ditt jobb för att jag bodde i Jordbro och ja, vi gick förbi varandra, men det var ju du som bangade. Alltså säg aldrig någonting. Alltså hitta aldrig på någonting om mig att liksom någonting som inte stämmer, för då du sitter och ljuger i videon liksom att jag bangar och grejer. Jag har aldrig bangat någonting. Det är du som har bangat. Du skulle aldrig våga möta mig ens en gång. Så det, den saken är avklarad. Och sen det där med hunden då. Jag har redan berättat det flera gånger i föregående videos. Vad som hände och jag har visat exakt hur det har gått till. Så han försöker få mig att se ut som en djurplågare, men när man inte vet hela storyn eller vad där när det hände, så har man inte så mycket kött på benen så att säga. Men han verkar sitta liksom och snacka skit om andra youtubers. Det är normalt tycker han. Och sen att jag spelade in samtal bakom ryggen. Var det inte du som spelade in ett samtal med slaskmorsan förut? Och hängde ut honom. Lite dubbelnugge på den va? Ja, det tror jag. Nej, men jag tycker det är störtlöjligt. Och att han tar upp gamla konversationer som är typ från 3-4 år tillbaks. Alltså va? Kom igen, hittar du inget nyare eller? Det där med flashback, det är liksom, ja, på den tiden, alltså, visst, det var jag som skrev det där, absolut. Men jag mådde sjukt dåligt och liksom, jag vet inte riktigt varför jag skrev så, men jag försöker svartmåla mig som pedofil, som nekrofil, som djurplågare. Ja, det är helt sjukt faktiskt. Men det är sjukt kul att alla de här kommentarerna, alltså, ja, jag dör av garv faktiskt. De säger att jag ska få cancer, att jag ska hänga mig själv och ja, allt sånt där, men det är bara kul. Och angående att Rafa Jakan hörde av sig, vi har redan bestämt ett datum, så egentligen borde du ta reda på lite fakta innan du uttalar dig. Jag vet inte riktigt vem du har snackat med. Ja, det vet inte riktigt vad jag ska säga, men jag tycker det är stört löjligt att du måste göra en hel video när du blir avslöjad. Och sen att jag att Nineton skulle ta ner min kanal. Varför har de inte gjort det då? Men alltså jag har redan sagt det här med hunden om att folk får gärna anmäla mig. Länsstyrelsen är väldigt välkomna hem till mig och kolla hur bra hundarna har det. Så att jag har inget problem med det. Jag vet inte vad du försöker skrämma mig. Du försöker skrämma mig, men du lyckas inte så bra. Helt ärligt alltså. Ja. Du vågar inte visa dig facecam på din YouTube-kanal. Undrar vem som är feg. Det är du. Jag hatar folk som ljuger. Nej, fy fan. Folk som ljuger hittar på massa saker. Och nej, jag kommer inte försöka anmäla det för förtal.
Och sen det här med att jag har aldrig någonsin ringt upp dig. Du ringer till och med privatnummer för att du vågar inte ens ringa med ditt riktiga nummer. Så fäger du, Verse. Och om du är man nog så kan vi boka upp en träff och ha en liten snack i verkligheten. Men som jag känner dig så skulle du banga som en liten tjej. Ja. Mycket snack i liten verkstad sa du, va? Ja. Du pissade på dig av Don V. Du grät av Blanco när han bara sa en vanlig lägenhetsnummer som alla har i Stockholm. Då grädde du ner dig. Och du anmäler alla, allt och alla. Tebbetal, Stig, Thor. Du anmäler mig också. Men händer inte så mycket. Det är mycket snack, liten verkstad. Pontus. Verse. Mm. Ja, det skulle vara roligt om man träffade dig någon gång mer. Så får vi se hur du pissar ner dig i brallan. Men du kanske inte vågar gå ut. Du sitter hemma och kollar på anime eller manga hela dagarna. Nej, nu får det vara bra för den här videon. Jag orkar inte mer. Jag måste ta hand om valparna och käka lite. Bädda rent åt dem och så vidare. Men ni får det så väldigt bra, så hörs vi. Hej då!